Jag är riktigt arg. Fy sjutton vad jag är arg! På vad då? Jo, YouTube! Varför? Jo, för att de ska ändra i sitt partnerprogram så att sådana som jag inte längre beviljas intäktsgenerering! De ska ställa så orimliga krav som 4000 visningstimmar det senaste året och 1000 prenumeranter! Det är inte rättvist! Jag har bara 39! Var det inte illa nog med kravet av 1000 visningar på kanalen? Fy fan vad jag känner mig utestängd! Det betyder att bara sådana där skitgubbar som Logan Paul eller andra vloggare får ha det bra! Ändra inte systemet, YouTube! Fuck YouTube!